Hejsan, jag heter Karl-Peter Thorvaldsson och jag är ordförande i LO i Sverige. Det finns några frågor som jag tycker sticker ut som allra viktigast i Europa de kommande åren. Och den största av dem alla är att EU måste komma med en politik som får ner arbetslösheten. Med så många arbetslösa runt om i Europa så kommer inte utvecklingen att kunna gå i rätt riktning. Vi måste helt enkelt se till att unga människor får ett arbete, att vi har fler studiemöjligheter, att fler människor får praktisera, kanske åka till ett annat land som har det bättre än sitt eget hemland för att få in foten på arbetsmarknaden. Men sen är det också att slå vakt om och utveckla ett socialt Europa där medborgarna inte känner sig hotade av den europeiska utvecklingen. När vi vet att vi kan ha trygga kollektivavtal med löner som är rättvisa i varje europeiskt land och att vi inte alltid söker möjlighet att få billigare och billigare. Människor måste kunna leva på sin lön. Och fackligt så driver vi LO att man ska se till att principen gäller att det är lands kollektivavtal som arbetet utförs i, det är det som ska gälla i lönen.